man till min första video på den här kanalen. Ja. Idag ska man titta på mig. Det sista är att min favoritmat är tacos, pizza och lax. Den andra tingen är att jag är full 9 år om 6 dagar. Och den tredje tingen är att min favoritmat är kyckling och pizza. Och med i klassen kallar pizza. Ha en giveaway. Ja. Ha det.